Vi har semifinal i damer 601 poäng. Bord nummer 10. Julia Eriksson Ås, Ida Marie Brönstad Vikåsen. Bord nummer 10. Vi har ytterligare en semifinal i damer 601-800. Bord nummer 11. Sofie Brown Hansen Vikåsen möter Malin Raftheim Ås. Bord nummer 11. Vi har haft final i herrar över 1500 poäng. Där spelade Filip Lorentz Sollefteå och Niklas Tengblad Ås. Där segrade till slut Niklas Tengblad med siffrorna 11-5, 6-11, 11-5, 11-8. Stor applåd för Niklas. Show!